Ja, välkommen nu Mats Kinnvall, chefekonom på Teknikföretagen och Katarina Lundahl, chefekonom på Unionen. Tack. Och jag heter Per Bracconier. Nu ska vi diskutera vår konjunkturprognos som vi just har lagt fram och våra åtgärdsförslag. Och, vad heter det? Om vi bara först tar någon liten fråga här om nuläget, om alla dessa stöd som har kommit till ekonomin och för att lindra den här nedstängningen som har varit av ekonomin, som har varit den åtgärd som vi har mött här. Behöver vi mer stöd nu? Finns det mer att plocka där eller har vi gjort allt vi kan nu när det gäller stödåtgärder? Eller behöver vi liksom släppa det kapitlet nu? Ska vi börja med det, Katarina? Nu har det ändå lagt väldigt många extra budgetar och stödpaket och så. Jag tycker nu när man summerar allt det man ändå har gjort ett bra jobb att försöka stötta. Det kommer hela tiden vara en avvägning mellan att man inte vill låta livskraftiga, starka företag gå omkull och att jobb försvinner. Men att det går inte att hålla företag under armarna hur mycket som helst heller. Och vissa företag kommer gå under i den här krisen. Och om vi håller dem väldigt länge under armarna så blir det bara väldigt kostsamt för skattebetalarna. Det där är en jättesvår avvägning. Jag tror vi från Unionens sida, vi är måna om att det finns pengar kvar också. Att det finns, precis som Magdalena Andersson säger, lite torrt krut kvar till finanspolitiska stimulanser, till utbildningspaket, till att ta hand om alla arbetslösa och allting. Så att vi får inte bränna alldeles för mycket pengar på de här företagsstöden, även om de behövs. Och jag tycker just nu att balansen har varit rätt bra. Sen beror det hela tiden på utvecklingen. Det kan behövas mer om det fortsätter att vara ett väldigt tufft läge. Ja, men det ser ingen stor lucka nu att fylla. Vad säger du kort om det, Mats? Behövs det mer så här just nu, symptomlindring? Jag har precis samma uppfattning. Nu har man gjort mycket. Vi får se om det räcker. Och som sagt, vi har ju statsfinansiella muskler att göra mer om så skulle behövas. Men jag tror att man måste fokusera om lite grann, tror jag. Och man måste börja tala om återstarten och konkreta åtgärder för återstarten. För att man har lite så här selektiv perception, så att säga. Man väljer en sak i taget. Jag tror man måste släppa lite grann det här symptomlindringen och fokusera mer på att lösa upp knutarna. Och då är det bättre att tala om konkreta åtgärder för att få saker och ting att börja snurra igen. Om jag fortsätter kort med dig, Mats. Liksom, du har sagt det är inte... Det är inte viruset som dödar själva ekonomin, utan det är åtgärderna som vi bemöter viruset med. Men hur kommer vi ur det här dödläget nu? Jag menar, som vi sa nu, det handlar inte nu om kanske lägga ner ännu mer pengar på att liksom lindra symptomen, utan hur drar vi ekonomin ur det här dödläget? För det verkar inte komma av sig själv, så att säga. Nej, det gör det inte. Och som sagt, det krävs ju en efterfrågan någonstans utanför det offentliga systemet för att företagen ska klara sig i långa loppet och att de ska rulla på. Och det krävs att människor kan och vågar och får gå tillbaka till jobbet och så. Och det är klart att just nu är det ju en väldig fokus, har varit väldigt, väldigt mycket fokus på virusspridning och rädslan för att det ska krascha, inte minst vården. Och det är fullt förståeligt. Samtidigt så är det ju inte så att det är kostnadsfritt att arbetslösheten som i USA rusar till 14% på en månad. Miljontals människor blir av med jobben. Det kommer att drabba också Europa. Så det är inte så att man väljer ekonomi mot liv, utan långvariga och djupa ekonomiska nedgångar är också ett stort hälsoproblem, så, om man uttrycker så. Så att jag tycker man måste försöka ha båda de här perspektiven samtidigt. Vad tror du, Katarina? Varför tror du att man inte kan ha både det här perspektivet att liksom lindra symptom, rädda liv, skydda riskgrupper och samtidigt kunna fokusera på det här med återstarten? Varför har det inte varit så mycket av det här senare? För det verkar ändå vara så att ekonomin, för att den ska komma igång, behöver en push. Jag tänker att det framförallt beror på två saker. Dels på att regeringskansliets resurser är begränsade och alla tjänstemän har jobbat för fullt med att få fram alla de här stödpaketen. Så att än så länge har de helt enkelt... De har behövt att hantera det först innan de går vidare. Sen är det väl just det också att man inte vill skicka fel signaler att folk ska gå ut och konsumera och spendera när man egentligen vill att folk ska vara hemma. Så det är ju en liten kommunikativ utmaning kanske att prata om återstart samtidigt som människor faktiskt inte ska gå ut och så. Så att, det kommer bli lättare för politikerna att prata återstart när det är okej för människor att röra sig i större utsträckning. Sen hoppas man ju att de verkligen förbereder sig för en återstart. För jag håller med om att det
den blir otroligt viktig. Sen ska man komma ihåg det här, apropå den globala bilden, att det blir ju, är ju jätteviktigt vad vi gör här hemma med återstart och så, men att vi kommer ju lida svårt av den långa nedstängningen som är i stora del, andra delar av världen, och den har vi ju lite svårt att göra någonting åt utöver att stimulera vår egen ekonomi så gott vi kan. Hur är det med det här med åter? För det är väl ändå så att ju förr vi kan komma åter till ett normalekonomin i ekonomin, ju mindre blir skadorna, ju färre företag slås ut och ju fler får behålla jobbet. Så att det finns väl ändå en tidsaspekt. Jag förstår, vi måste ha ödmjukhet för hur viruset och sjukdomen sprids, men ändå det finns en väldigt brådska i det här att ändå titta på de här, ta ekonomin tillbaka åtgärderna, eller hur? Eller vad tycker du, Katarina? Jo, men det är klart att det gör det. Det finns ju absolut en tidsaspekt i det hela. Och sen är det klart att det är svårt att väga liksom liv mot ekonomi helt enkelt. Men jag tror så fort vården inte, så liksom, vården har marginal så att säga, inte ligger nära taket, då borde det vara rimligt att testa sig fram och öppna. Och i andra länder så kommer det ta väldigt lång tid just för att det har varit så himla nedstängt. Hos oss så är det ju lite lättare att öppna upp ändå och går då också snabbare. Så där har vi ju en fördel i det. Men Mats, vår poäng, Teknikföretagen, eller din poäng, det är väl ändå att vi kan starta här och nu utan att på något sätt riskera den här humanitära biten med att liksom hålla koll på sjukdomen och skydda riskgrupper och allt det här. Ja, återigen, jag är ju ingen epidemiolog, men det är väl ingen tvekan om att det är väl alla överens om att eftersom Sverige har varit mer öppet så är det fler som har smittats i Sverige. Och därmed borde det vara så att vi är mindre utsatta om det skulle bli en ny våg. Och det tror jag, det verkar väl ganska givet att det är så. Och sen tror jag också att de här scenarierna som vi målar upp, det här fördelaktiga scenariot, ju längre tiden går, då försvinner det scenariot från horisonten. För att då kommer de här underliggande problemen att bli ändå större. Fler och fler företag kommer att drabbas och slås ut. Då kommer det inte längre vara korttidsarbete, då kommer det vara varsel. Då kommer Sverige att riskera att hamna i ett läge med ändå mer katastrofal utveckling på arbetsmarknaden. Dessutom är det så att än så länge är de finansiella systemen hyfsat robusta. Men hamnar man i ett långt utdraget skede med stora konkursvågor inom stora delar av näringslivet, då riskerar också coronakrisen så att säga, i andra vågen att bli en finansiell kris. Och det vill vi definitivt inte vara med om. Så att vårt riskscenario är ungefär det. Och där är tidsfaktorn jätteviktig. För att ju längre det pågår, desto större är risken för det här tråkiga finansiella smittoeffekterna som vi pratar om. Så parallellt med att vi hanterar sjukdomen och skyddar sjukvårdens kapacitet och allt det här, så måste vi börja jobba aktivt för att dra igång redan nu. Är det orealistiskt tycker du, Katarina? Eller? Nej, jag tror nu så börjar det väl bli realistiskt just med att det ändå kommer lite positiva signaler kopplat till smittspridning, och man har nog gjort det mesta vad det gäller de här åtgärderna så att regeringskansliet och politikerna kan börja fokusera på annat. Så det tror jag, och jag håller ju helt med om att tidsaspekten är avgörande. Att vi kan inte, saker måste hända så fort det går. Och det är också så att företagen, de skriker ju efter någon typ av förutsägbarhet. Det är klart att osäkerhet är ju företagarens värsta fiende på något sätt. Man kan inte planera för någonting. Och det är svårt för politikerna att ge tydliga besked om så här, nu då öppnar ekonomin eller så. Men vissa insatser eller vissa steg som inte har just med hur vi själva får röra på oss utan som har med annat att göra, det kanske man ändå kan, sådana besked kanske man ändå kan börja ge. Ja, vi har ju märkt, eller man kan ju se nu, man kan ändå följa att en hel del industri internationellt startar igång sin tillverkning, och än så länge har det inte kommit någon backlash för att det kanske för tidigt, och det kanske inte heller kommer att komma någon sådan. Vi föreslår ju lite åt det. Vi föreslår det här med utbredda immunitetstester, investeringspremier på fordon, kompetensavdrag, höjda rotavdrag, fokus på att återöppna EU snabbt. Man har ju stängt gränserna under corona. Och jag vet att du har tittat på dem och du också kommenterar dem för oss. Har ni också på unionen snickrat på åtgärdsförslag som är utöver de här åtgärderna? Har du någon liksom favoritåtgärd att lyfta i de här sammanhangen? Nej, men jag tror att vi är ju inne på lite samma spår. Vi har
vi har tittat lite särskilt just på fordonsindustrin och på liksom kompetens- och utbildningssatsningar. Mm. Det är ju vårt perspektiv, kanske två av de viktigaste sakerna att göra. Att se till att fordonsindustrin inte liksom åker ner i källan av den här krisen utan klarar av den här ganska tuffa teknik- och klimatomställningsperioden samtidigt som den här lågkonjunkturen tror vi är otroligt viktigt. Sen är ju frågan om exakt hur man gör det. Vi har kanske lite andra typer av förslag än vad teknikföretagen har. Men i grunden tror jag vi delar liksom synen på att, att här behöver politikerna göra någonting särskilt. Och vad det gäller kompetensfrågan så tror jag att kompetensavdrag kan absolut vara intressant. Man måste, precis som ni också lyfter, se till att det kommer på plats att staten bär en del av kostnaderna för kompetensutveckling under korttidsarbete. Det behöver komma nu. Det är jätteviktigt. Och man har gjort en del utbildningssatsningar, biffat upp yrkeshögskolan till hösten och så där. Man behöver göra mer på det. Mm. Vi är rädda att högskolorna nu när det blir att när det väller in unga studenter som vill gå de här fyraåriga utbildningarna. Och de studenterna är mycket mer lönsamma än den här liksom 50-åriga tjänstemannen som vill läsa en kurs på distans. Att de här tjänstemännen mitt i livet prioriteras bort trots de här extra pengarna. Så det ser vi som viktigt, att det kommer öronmärkta pengar till flexibla, korta, yrkesanpassade, arbetslivsanpassade kurser. Och där behövs det mer, tror vi. Vad säger du, Mats, om de här åtgärderna? Har du... Jag menar, har du hunnit få ännu fler idéer sen sist, eller räcker den här listan just nu, eller finns det mer? Alltså, man kan ta fram många förslag, tycker jag. Vi säger ju inte att vi har tänkt igenom det här, men vi bollar upp några idéer. Och det, tyvärr är det väl så att hemmasnickrarna, de vill vi ska gå tillbaka till jobbet. Mm. Så att, därför så tror jag fortfarande att det är ett bra argument. För annars så har vi fastnat. Mm. Bara som en passning på det. Mm. Men jag tycker så här, vi måste ju... Djupa konjunkturkriser leder alltid till stora strukturomvandlingar. Mm. Och då kan det inte, då måste alla de, till exempel alla tjänstemän som nu får gå hem från industrin, de måste ju finnas kvar och kunna vara redo när det vänder upp igen. Mm. Och så vi kan få hjulen att snurra. Så att det här är långsiktigt och kortsiktigt helt nödvändiga åtgärder. Vi ser till att folk inte blir utslagna utan är kvar i systemet. Mm. Är man inte på jobbet så ska man vara kvar i fortbildning eller vidareutbildning. Och så jag tycker det där är otroligt viktigt. Mm. Annars så riskerar vi få ett jättestort bortfall som vi får leva med under lång, lång tid. Och man kan ändå säga att nu har vi ändå det här systemet med korttidsarbete på plats. Det hade vi ju inte på samma sätt under finanskrisen till exempel. Och det skapar ju bättre förutsättningar för det här just. Att man kan faktiskt behålla personal även om det är ett halvår då efterfrågan dyker och så. Så det är bra, men det fattas ju den här biten att man också kan få hjälp att utbilda personalen och lyfta bort en del av den kostnaden. Mm. Så att man också kan använda den här tiden till någonting produktivt. Sen kan jag bara lägga till, jag håller helt med att det är klart att vi måste ställa om vårt samhälle i hållbar riktning och så. Men jag tänker mig en flerstegsraket. Nu är det liksom do or die för stora, för fordonsindustrin till exempel. Då tror jag, nu gör de sina motorer just idag med den teknik som är idag. Mm. Då gäller det att se till att de kan fortsätta med det. Mm. Och sen ska vi självklart också stimulera till en omställning. Men det är lite grann nästa fas i vårt perspektiv. Så. Mm. Med det så skulle jag vilja tacka er för att ni var med nu, och rapport och bilder och allting lägger vi ut på Teknikföretagens hemsida. Tack för att ni tittade. Tack. Tack.